Hej, Susanna Bestri heter jag. Jag är regionchef för Teknikföretagen i Region Väst. Den 28 april sänder vi live på temat forskning och innovation. Ny teknik och nya affärsmöjligheter stärker företagens konkurrenskraft och gör det möjligt att tackla samhällets utmaningar. Därför är forskning och innovation avgörande både för industrins och samhällets utveckling. De vägval som vi gör idag kommer sätta ramarna för teknikindustrins investeringar under en lång tid framöver. Och det pratar vi om i vår webbsändning den 28 april. Välkommen att följa den via Teknikföretagens hemsida.